ska prata nu om MeToo. Det är ytterligare en yrkeskår som har idag under hashtaggen Time Out vittnat om olika typer av övergrepp inom sin bransch, och då är det idrottsmännen det handlar om. Och sektor efter sektor rullar ut sina historier, och ja, den gemensamma känslan är att det här har pågått alldeles för länge. Frågan är då, när det händer från och med nu, hur ska man gå tillväga? Välkommen hit, Lena Lundgren, du är ombudsman på fackförbundet Vision. Ja, om vi går till själva kärnfrågan då. Mm. Om man tycker att man har blivit utsatt för ett sexuellt övergrepp, hur ska man bete sig? Sexuella trakasserier. Mm. Det första man behöver göra är att medvetandegöra den personen om att man anser att det är ett sexuellt trakasseri, helt enkelt. Ja. Hur kan man göra det då? Det kan man göra genom att berätta för personen. Det kan jag även göra genom att mejla, skriva ner. Man kan även vända sig till ett fackligt ombud eller skyddsombud om man känner att man vill ha stöd och hjälp med att framföra. Men det är steg två. Det första man gör, det är att säga sluta. Ja. Jag vill inte att du håller på så där. Precis. Är det viktigt att man gör det? Ja, men det är ju viktigt, för att det är ju en känsla. Alltså, sexuell trakasseri behöver inte betyda samma sak för alla, så det är viktigt att vi markerar när ens egen gräns går. Mm. Så att den andra får en chans att rätta till sitt beteende. Det som vi har sett i många berättelser, det är ju att det påfallande ofta handlar om överordnad, underordnad. Och då kanske det inte är plättlätt där i stunden att säga. Är det kört då att man har ett fall av sexuell trakasseri om man inte har sagt nej, det här är inte kul, sluta? Nej, så är det ju inte. Och det beror lite grann på den arten av det som har skett. Vissa saker ska ju anses vara självklara. Att gå över. Man säger till exempel att rycka i BH-bandet. Det är att det går för långt. Att kanske kladda lite för uppenbart är vissa uppenbara saker, helt enkelt. Eller för grova ord. Det anses vara uppenbart att man ska förstå att då korsar man gränsen. Mm. Men man har ett visst eget ansvar också. Men hur ser själva ordningen ut då när en sån här situation uppkommer? Ja, men det är precis som ni säger, att det första man gör är ju att berätta för den andra att stopp, det här är att gå för långt. Sen behöver man ju vända sig till arbetsgivaren. För det är arbetsgivarens skyldighet att utreda och åtgärda det här. Och den är lagstadgad, helt enkelt. Den man är lagstadgad. Måste utreda det. Ja. Man måste utreda det, och det finns i diskrimineringslagen. Och sen finns det även en punkt om i arbetsmiljölagen också, i den organisatoriska sociala arbetsmiljön, om kränkande särbehandling. Om man är rädd för, låt säga att vi har det här maktförhållandet som verkar vara så, om man är rädd för repressalier om man anmäler, hur hanterar man det? Alltså det finns ju ett förbud mot repressalier i lagstiftningen. Så man ska inte behöva känna det. Sen förstår jag också att det finns en känsla. Men man behöver ju vända sig då till sitt fack eller skyddsombud som kan hjälpa och stötta en och markera. Jag har ett förslag där. Vad tycker du om det? Det är att säga att man är det. Jag vill berätta att detta har skett, men jag känner lite obehag för jag är rädd för att jag kommer att drabbas. Jättebra. Så är det uppe på bordet. Precis. Men vissa företag och kanske många internationella har en sån här visselblåsarfunktion. Man kanske kan anmäla på en företagets interna hemsida och så vidare. Tycker du att det är en bra idé? Det tycker jag nog att varje arbetsplats måste avgöra. Jag tycker att det är viktigt att man för en dialog på arbetsplatsen. Hur man ska ha det här. Och det är ju, arbetsgivaren har ju en skyldighet också just att ta aktiva åtgärder mot det här. Inte bara jobba när det har hänt, utan faktiskt motverka att det händer. Och då bör det ju finnas en policy just där man diskuterar hur hanterar vi det. Men, och nu har man berättat att det här har hänt. Vad händer då egentligen? Då måste ju arbetsgivaren för det första agera skyndsamt. De behöver utreda. Vi ser ju gärna att det är en oberoende utredning, för som ni är inne på, det kan ju vara känsligt om det, särskilt om det är en chef som utsätter. Så gärna att man tar in en oberoende utredare, exempelvis företagshälsovården, som
gör det. Vad tror du? Det här regelverket har ju funnits på plats. Det är, det är inget som har kommit nu, utan det har funnits på plats tidigare. Men inte använt så mycket i hög grad. Nej, men varför inte? Nej, men och de här aktiva åtgärderna är ändå relativt nya. De har funnits tidigare, försvunnit och sen kommit tillbaka. Vilka är de aktiva åtgärderna? Aktiva åtgärderna är en del i diskrimineringslagstiftningen som just mer förtydligar arbetsgivarens ansvar att jobba proaktivt. Och då gäller det alla diskrimineringsgrunder. Så att egentligen nu så borde ju alla företag ha kurs liksom, i vad som gäller och så vidare. Det kanske de kommer att ha också. Ja, men det finns ju bra arbetsgivare som faktiskt jobbar med de här frågorna som ligger lite i framkant. Men det är många som behöver. Men jag måste bara fråga, man har blivit utsatt för sexuella trakasserier och utredningen säger att ja, det här har förekommit. Är det rimligt att man jobbar kvar på samma avdelning då? Det kan ju helt bero på vad det är som har skett och hur långt det har gått. I vissa fall så går det jättebra genom att man lyfter upp det på bordet och pratar om det och den andra får en chans att rätta sig. I vissa fall har det ju gått för långt och då kan man ju behöva ta till någon mer form av arbetsrättslig åtgärd. Och det kan ju vara till exempel att man omplacerar en person. Och då ser ju vi att det inte ska vara den drabbade såklart, den som har blivit utsatt. Nej, det är ju rimligt naturligtvis. Tack så mycket för den kunskapen. Tack.